Stugan, The Gambling Cabin, är här med ett till speltips i Premier League. Och nu hoppar vi till söndagens match här och det, det är ju ett toppmöte här mellan Liverpool och Leicester City. Och Liverpool har lite problem med avbräck, framförallt Salah som är borta med Covid-19. Vad tänker vi om de här oddsen då, Sagge? Nej men alltså, det har ju varit nu en eh, speciell säsong och eh, Liverpool är hårt drabbade i form av att van Dijk, Gomez, Alexander Arnold, Thiago Fabinho, Henderson och även Mohamed Salah, alla dessa spelare är mer eller mindre avskrivna inför helgen. Mm. Det är vissa frågetecken på Alcantara och eh, Henderson, men, men i det stora hela så är det ju väldigt många viktiga spelare såklart. Men plockar man bort det och tittar på hur laget skulle kunna se ut eh, utan dem så ser vi ett mittfält och ett anfall som består av liksom Mané, Firmino, Jota, eh, Vinaldum och sen vet man ju inte då med Henderson, men, men Milner, Henderson och det finns liksom vi har, vi har till exempel Nabi Keita, Shakiri. Så att, så att jag, jag menar liksom att det är ändå hemma. Mm. Och de möter ett bra lag såklart i Leicester, men att de ska stå runt två gånger pengarna som, som mästare, alltså det här är... Ja, ett... nej, på hemmaplan två gånger pengar. När såg vi senast här bra odds mot, eh, när det var liknande möte? Det är extremt fint odds och sen så, så är det faktiskt så att eh, även om Leicester gjort det extremt bra så har de också lite avbräck i Amartey, Soyonsu, eh, Ndidi, Pereira och så vidare. Så att, eh, ja, ja, nej, det här men... känns som ett lockande odds och vi spelar rak etta, 1,94 här på Unibet. Lycka till alla som hakar på! Ha det fint!